Det här är UR. November 1989 i Östberlin. Vid gränsövergången Checkpoint Charlie samlas fler och fler människor. Folkmassan bara växer. Nya personer ansluter för att se om det verkligen stämmer. Ska muren öppnas ikväll? Någon tutar i sin östtyska trabantbil. Glädjesus fyller luften och en blandning av hopp och förvirring lyser i människors ögon. Det blåser en lätt novembervind längs Berlins gator. Soldaterna som vaktar övergången ser hur folkmassorna blir större och större. Ska de verkligen släppa igenom alla som väntar? I över 28 år har muren stått där, delat två världar isär. Men kanske är det här kvällen det händer. Kvällen när Berlinmuren faller. Jag heter Siri von Malmborg och det här är Kunskapsverket, en podd av Filt för UR. I det här avsnittet ska vi berätta om Berlinmuren som delade östra och västra Berlin mellan 1961 och 1989. Muren separerade vänner, familjer och släkter och delade både en stad och en värld itu. På ena sidan fanns det liberala Västtyskland, USA-influerat och kapitalistiskt. På den andra sidan Östtyskland. Ett samhälle styrt från Sovjet efter kommunistiska ideal. 06.30 den 13 augusti 1961. Det är tidig morgon i Berlin. Solen har just gått upp och staden fylls av buller och rasslande pansarvagnar. Det låter som att det är krig igen. Någon ser ut genom sitt vardagsrumsfönster. Vad är det som händer? I ett annat vardagsrum står radion på. I natt började östtyska soldater bygga en mur genom Berlin. Vad då för mur? På Berlins gator får människors blick något immigt över sig. Det här kommer som en chock. Bara timmar innan solen gått upp så har tydligen muren börjat byggas. Gatlamporna vid stadens kändaste monument Brandenburg Tor släcktes. Och i skydd av mörkret började militärer och poliser omringa Västberlin, som ligger som en ö i Östtyskland. Under nattens svartaste minuter innesluts stora områden med taggtråd. Det hela går undan, för när gryningen kommer vill man vara klar. Samtidigt har tunnelbanan och pendeltågslinjer mellan Öst- och Västberlin stängts av. En västberlinare som spenderat kvällen i Öst och är på väg hem måste kliva av tåget. På perrongen möts passagerarna och polisen med automatvapen. Här är det stopp. Resenärerna får gå till fots över gränsen för att komma hem igen. Det är den 13 augusti 1961. Berlin är en stad som i flera år rymt två samhällen. En västtysk sida som tror på en fri marknad på affärer med Coca-Cola och Pepsi och bio med amerikansk film. Sen den östtyska sidan där man strävar efter lika lön för alla. Där man inte behöver välja mellan olika läsker i affären. Men där staten granskar allt man gör. De här olika världarna är redan en del av Berlin. Men idag byggs en mur som gör att de helt och hållet separeras. Allt eftersom solen stiger på himlen börjar folk samlas i klungor vid gränsen. De står tätt ihop och iakttar tyst, nästan hånfullt, hur de östtyska soldaterna fortsätter sätta upp taggtråd. För vem är det man bygger? De senaste månaderna har fler och fler östtyska flytt till väst. Unga människor. Människor som läser böcker, har universitetsexamen eller spelar klarinett. Friheten i väst lockar. Och nu vill det östtyska styret inte förlora fler medborgare. Gränsen mellan länderna måste därför bli hårdare. Och då ser man en mur som lösningen. En hårt bevakad mur med taggtråd och poliser. Gevär som kan skjuta den som olovligt försöker ta sig över. En mur som växer. Taggtråd blir betong. Betong längs gator, genom parker, över broar. Där människor som en gång känt varandra blir främlingar.
Berlinmuren byggs för att Östtyskland helt enkelt vill hålla kvar sina invånare i det så kallade DDR. Jag tänker att vi både ska förklara lite mer ingående vad DDR faktiskt är och sen varför Berlinmuren byggs när den byggs. Men först så vill jag välkomna dig, Elisabeth Enneberg, lärare i historia. Tack! Det är alltid lika kul att ha med dig i Kunskapsverket. Välkommen! Tack så mycket, Siri. Om vi går rakt på sak nu. Berlinmuren börjar byggas över en natt 1961. Och i inslaget så får vi höra lite om vad själva syftet är. Men vad var bakgrunden? Efter andra världskriget så kan man säga att det finns som två stormakter kvar. Och då är det USA och Sovjetunionen. USA för att de har inte haft något krig på hemmaplan. Så att ekonomiskt har de nästan tjänat på andra världskriget. Och Sovjet har haft krig på hemmaplan och stora förluster. Men de är fortfarande militärt starka. Så stora delar av världen i stort sett är uppdelade i två block. USA och Sovjetunionen. Och det är inte bara världen som är uppdelad i två block. Det nämns ju också här att Tyskland är uppdelat under den här tiden. Hur var det uppdelat? Exakt. Tyskland har blivit uppdelat i fyra olika ockupationszoner. Så det är som att någon har dragit två streck bara rakt igenom Tyskland. Och då är det att Sovjetunionen har en, Storbritannien har en, och Frankrike har en, och USA har en. Och sen ligger Berlin mitt i Sovjetdelen. Mm. Och Berlin är också uppdelad i fyra delar. Så men är det lite samma grej här, att det är liksom USA versus Sovjet också i Berlin? Vi har kapitalism och kommunism och så. Exakt. Alla de här ockupationszonerna. I början säger de så här, ja, men vårt mål är att ena Tyskland. Och det är alla överens om. Förutom Sovjet, som inte är så peppade på att ge bort deras del av Tyskland. Så Tyskland fortsätter vara delat? Exakt. Och om vi då kollar på DDR som det nämns i inslaget och som du också pratar om, vad är DDR? Det är alltså den delen av Tyskland som är kommunistiskt. Och som, även om de har tyska politiker, så styrs det av Sovjetunionen. Och varför just Berlin, tänker jag? För att vi pratar ju om att hela världen är uppdelad, Tyskland är uppdelat. Varför är den här stan så viktig för DDR och för de här allierade länderna som styr väst och för Sovjetunionen? Alltså dels kan man säga att liknande sådana här konflikter sker i alla delar av världen. I Asien, i alla världsdelar i stort sett. Men Berlin är ju en ganska central punkt i Europa som Sovjet inte vill släppa, för de vill fortsätta ha det kommunistiskt. Medan USA å andra sidan vill att Tyskland ska vara ett kapitalistiskt land. Jag vet att det finns något som heter Warszawapakten, men jag vet inte vad det är för någonting. Berätta. Warszawapakten är ett svar på NATO. Och det handlar helt enkelt om att Warszawapakten, det är en pakt mellan länder som hade kommunistisk grund som gick ut på om någon bråkar med er så hjälper vi er. Så att det är en allians där man stöttar varandra. 80-tal i Berlin. Muren klyver fortfarande staden i tu. I en lägenhet i Västberlin spelar någon på en klarinett. Ljudet rör sig genom ett öppet fönster ut på gatan, där en grupp människor är på väg hem från någon av nattklubbarna som aldrig stänger. Längre ner på gatan ligger en teater, en italiensk restaurang, en bar med 30 sorters öl. Följer man en tvärgata finns ett stort shoppingcenter. Och sen ännu längre ner, den nu graffitimålade muren. På andra sidan, genom taggtråden, förbi den döda zonen och betongen, står också ett fönster öppet i Östberlin. På gatan står en trabantbil parkerad. Östtysk tv sipprar ut från ett omålat hus i en lägenhet där golvet är vinrött och de många rummen har högt i tak. I lägenheten bredvid kommer en mamma och ett barn precis hem från förskolan. De brer en macka i köket. Samma macka varje eftermiddag, samma rutiner. Det finns en trygghet i det. Ljudet från grannens tv läcker in. Molnen rör sig över Berlinhimlen. Och ingen i huset vet säkert ifall just deras lägenhet är avlyssnad av regimen eller inte. Så här lever de båda sidorna veckor, månader och år ut. Ibland försöker någon fly över från öst till väst. Vissa lyckas gömma sig i bakluckan på en bil. Men för andra går det sämre. En kvinna hoppar från tredje våningen för att försöka ta sig över muren, men dör av fallet.
Gränsvakterna har också skjutit människor. Andra har gripits. Men när muren har stått i nästan 28 år börjar någonting hända. Träden i Berlins parker gulnar i kanten. Det är höst. Och människor som bor på den östra sidan av staden har börjat tröttna. Både på muren men också på Östtyskland som helhet. Man vill ha tillgång till det liv som levs på andra sidan. Man vill inte bli avlyssnad eller bevakad längre. Runt om i landet demonstreras det. Demonstranterna skriker slagord. Någonting måste förändras nu. Och människor som flyr från öst till väst blir fler och fler. Nästan 200 000 har på kort tid försökt att lämna DDR. Regimen är allt mer pressad. Löven faller från träden och oktober blir november. I just november 1989 så börjar saker och ting verkligen skaka i grunden och det är en helt omvälvande tid för DDR. Ja, det verkar vara lite kris kan man säga. Varför är det sån kris i DDR? Först och främst är det en ekonomisk förklaring. Och sen är det just det här med att det finns övervakning, vilka du pratar med. Och sen är det ju begränsat, du får inte röra dig dit du vill. Så det är några av orsakerna till den här krisen i DDR. Är det att folk har tröttnat? Ja, exakt. Och det pratas ju i inslaget om att folk flyr. Jag tror att det var nästan 200 000 personer som flydde från DDR på olika ställen, bland annat genom Ungern. Och det som gör att de försöker fly precis i det här läget är att ja, det blir mer och mer kritiskt läge. Ja, exakt. Svårare ekonomiskt, du måste jobba mer, du får ingenting för det. Det bara bygger upp liksom. Och då orkar man inte mer. Nej, exakt. 9 november 1989 i Östberlin. Klockan är 18.53. Det hålls en presskonferens för det östtyska kommunistpartiet. Världens media står samlad med frågor. En italiensk journalist räcker upp handen. Hur går tankarna kring muren nu när motståndet växer så starkt? Ska östberlinerna få börja resa över till väst snart? Talespersonen för kommunistpartiet, som precis innan han gått upp på podiet räckts ett antal papper, mumlar något till svar. Han har bara snabbt ögnat igenom dokumenten. Visst stod det något om att privatresor skulle tillåtas utan specifika tillstånd. Han fortsätter. Das tritt nach meiner Kenntnis ist das sofort unverzüglich. Så vitt jag vet gäller reglerna nu direkt. Journalisterna gapar. Många tror inte sina öron. Är det verkligen sant? Betyder det här att Berlinmuren öppnas? Kommer människor från Öst- och Västberlin äntligen efter 28 år få förenas redan i natt? Människor i Östberlin går ut genom dörren från sina stora lägenheter med vinröda golv och beger sig mot muren. I väst lägger man ner klarinetten, lämnar baren och går mot murens andra sida. Folkmassorna växer. Klockan 22 står nästan 20 000 berlinare och väntar vid Checkpoint Charlie. Förväntan, förvirring, hopp i folkets ögon. När klockan slår 23.14 släpps de första östberlinarna med pass igenom. Men anstormningen är så stor att inga pass kontrolleras. På andra sidan muren står västberlinare med champagneflaskor och välkomnar sina grannar. Människor från båda sidorna hjälper varandra upp på muren. Folk dansar, firar. Det här är en natt människor kommer minnas för evigt. Det här är verkligen historisk kväll på alla sätt och allting går väldigt snabbt. Ja, det är ju bubbelflaskor och det är firande, det är dans. Vad är det som händer egentligen? Direkt efter den här presskonferensen när han säger att man får röra sig över gränserna, då springer folk bokstavligen talat ut ur deras hem mot de här gränsövergångarna och börjar ta sig över till de andra sidorna. I början är det lite kontrollerat att vakterna fortfarande står och kollar passen, men det kommer så oerhört många människor att det går inte att kontrollera. Och det kommer som en chock för dem hemma att det är så här att ja, nu kan ni gå över eller nu kan ni tränga er igenom muren. Ja, exakt. Vad är det som gör att muren faller just här då? Och vad är det som, tänker jag, får DDR att ta beslutet att öppna muren? Dels har folk hittat andra sätt att fly.
Man flyr genom Ungern istället. Men sen är det också så att det börjar synas ett jättetydligt öppet missnöje. Det är demonstrationer. Och Sovjets nya ledare Gorbachev säger att nu kommer den sovjetiska militären inte längre slå ner de här demonstrationerna. Så att missnöjet bara pyr i hela Östtyskland, framförallt i Östberlin. Och Gorbachev, han är lite mer light, eller han är lite lättare med reglerna och håller inte lika hårt på att det ska vara sån kontroll. Precis. Och han säger också att den här tidigare alliansen med att Sovjet ska gå in i varenda nation där kommunismen är hotad, han säger att att de inte ska hålla den längre. Så han är ganska mer liberal än tidigare ledare på många olika sätt. Så då gör det att det kommunistiska fästet liksom tappar lite av sin styrka i och med de här besluten. Du pratade ju i början om det här med Warszawapakten som fanns. Upplöses den här Warszawapakten i och med att muren öppnas? Ja, alltså den dör typ lite långsamt. För eftersom att Gorbachev säger så här, vi kommer inte gå in och hjälpa länder där kommunistiska regimer hotas. Då har ju inte Warszawapakten någon funktion längre. För det var ju den främsta funktionen med den här pakten. Så att den dör ut av den anledningen. Det är nyårsafton 1990 vid Berlins kändaste monument, Brandenburg och Tor. Tusentals berlinare är där och firar in det nya årtiondet. Två världar som klivit sig tu ska nu bli ett. Fyrverkerier fyller himlen. Äntligen är det över. I juli 1990 avskaffas alla gränskontroller mellan öst och väst. Och den 3 oktober 1990 upphör DDR att existera. Tyskland enas och den 3 oktober blir landets nationaldag. En del ser det inte bara som att muren fallit och Tyskland enats, utan att en hel värld försonats. Men för andra tar det tid. För även om den fysiska betongmuren rivs och ett nytt Berlin växer fram, så kan en mur också bo kvar i vårt inre, vare sig vi vill det eller inte. Lägenheterna i Östberlin blir inte längre avlyssnade. Rädslan för regimen upphör och det finns fler drycker att välja på i mataffären. Men det är också många jobb som försvinner. Välinrutade mönster bryts. Berlin är under många år en stad som folk flyttar ifrån. Hela hus står tomma. Det saknas jobb. Och en del av dem som levt i Östberlin kan ibland längta tillbaka. Sen vänder också det. Och Berlin är idag en stad som blomstrar med teatrar, restauranger, kaféer. Och på vissa ställen en liten bit av muren som fortfarande står kvar. Berlinmuren finns ju faktiskt kvar på flera ställen i stan som minnesmärken över den tid som varit. Och jag har faktiskt till och med fått mitt namn skrivet i ett hjärta på en av de små delarna av Berlinmuren som står kvar. Men det är ett annat program. Hur som helst, i nästan 30 år så delade muren Berlin. Och vi på Kunskapsverket har pratat med en ung berlinare som föddes efter murens fall och som bor i stan idag. Lilia, 23 år, är uppvuxen och bor i dagens Berlin. Jag kommer ihåg när vi var barn att vi lekte typ i gamla fabriker. Och det såg typ ut som om någon bara hade typ gått från ena till den andra dagen och bara lämnat jobbet typ och aldrig kommit tillbaks. Jag kommer ihåg när jag var 6, 7, 8 år gammal och jag första gången typ alltså fattade vad som hade hänt, att någon bara hade över natt bestämt att bygga en mur. Och om jag tänker på det nu så verkar det så otroligt, alltså det är så surreal. Jag kan inte föreställa mig att det skulle kunna hända. Det är bara ibland att man, när man rör sig genom Berlin, att man har känslan om att oj, här gick muren. Man ser skillnader på hus, man ser skillnader på gatorna, till exempel gatuljusen i öst och väst var olika och de är fortfarande kvar. Och känslan om att, jaha, om jag skulle levt här för 30 år sedan, då skulle jag ju aldrig kunna gå och träffa den kompisen. Eller jag skulle aldrig lärt känna min pojkvän.
det är sådana där tankar som man har ibland. Det, den känslan kanske är mest att man känner folk som man bara blev avdelad av. Att det känns så förskräckligt. Vi till exempel, vi som är typ 20-23 år gamla. Det är inte någonting som vi tänker på varje dag. Alltså för oss är det ju, vi är bara tacksamma att vi fick växa upp i ett Berlin som vi inte var instängda. Men till exempel min pojkvän, han är uppväxt i en familj som levde i DDR och som var väldigt, alltså som hade makt i DDR. Alltså hans morfar var med i armén och de var väldigt i det där hela systemet. Och det är väldigt intressant för man ser fortfarande hur den där idén av DDR lever vidare i familjen. Alltså det är någonting som de aldrig har gett upp typ till 100%. Jag kommer ihåg en situation. Jag var med kompisar och vi stod typ på en tågperrong och, ja, och pratade. Och sen kom en gubbe fram till oss och frågade, kommer ni från väst eller öst? Och vi tyckte att det var en sån otroligt konstig fråga. För att det är någonting som vi inte ens själv kan svara på. Vi ser ingen skillnad på oss. Vi kommer från Berlin. Det är inte så att vi känner oss som om vi kommer ifrån öst eller ifrån väst. Och då ser man ju också vilken skillnad det gör om man typ är en annan generation. Där var Lilia, 23 år, som berättade om livet i Berlin idag. Och med hennes ord så avslutar vi dagens Kunskapsverket, en podd för UR. Tack Elisabeth för att du var med mig. Tack Siri. Vi som gör programmet är jag, Siri från Malmborg, Olivia Sandell och Alice Löv. Och tusen tack för att ni har lyssnat. Det här är UR.